Den racerbil va, som tillhörs Flash Engineering, och den går bra på Karlskoga, och vi tänker köra här på flygplatsen idag och kolla så att allt är checkdown, och sen kommer vi att åka härifrån och det kommer att bli en jävla rapplåt. Får skylla tänder på mig lite. Jag tyckte att han sa lite. Det gick den här gången. Det kändes jävligt. Är det buttstart på den här? Jajamän. Vad säger du, Kjell? Vad säger du? Nej, 250 000 kastar han ny. Det kan inte vara svårt. Okej. Hej då. Är det någon mer som hjälper till? Ja. Kolla vilken. Kan man grilla dem här på? Ja, det gör man väl. Ska visa här. Stoppar man in här. Stoppar man in spettet. Och sen så snurrar man dem över öppen eld så här, så. Och sen äter man dem fulla i svamp på mitten så här.